Okej, så nu är det mycket bättre om jag hade dem där. Då kunde jag liksom... Gör det med lakan. Om jag där så är det som att... Om jag håller liksom... Oh, men det är jättejobbigt, man måste göra magen massor. Men det är så när det blir mer luftig så blir det mer effekt. Men det som är kul med det här rummet är ju att det luftar, man får känslan av att man känner att det drar.